Som Bengt sa innan så utsåg organisationen Hela Sverige ska leva Vingåker till årets kommun förra året. Vingåker är en fin liten plats. Och då tänker inte jag bara hur det här ligger rent geografiskt och hur vi har det kulturellt med slottet runt omkring oss och bygden framförallt och så vidare. Utan också ett väldigt bra och intressant företagsklimat. Och vad brinner man för? Ja, det är naturligtvis beroende på vad man har för intresse och så vidare. I vårt sammanhang, eftersom vi står här, så är det ju Vingåker som brinner i våra hjärtan. Bygden där jag växer upp i ska vara en förebild för både mig och mina barn och mina kamrater och allting, för det handlar om det. Ja. Synas tillsammans, leka tillsammans, växa tillsammans. Någonstans är det som du säger, det är nog bättre att vara positiv än negativ. Man mår bättre själv, så det är rent egoistiskt alltså. Mm.